Engendals arena i Leksand. Och vi gör precis som vanligt. Vi tar in artisterna i startområdning. Vi börjar direkt i startområdet och beredningen till Vellnäs på scen. Att få in start nummer 2, Ringo and the Topaz Sound featuring Red Fox. Varsågod. Start nummer 3 och det är Molly Sandén. Start nummer 6, Maja Gullstrand. Då tackar vi Maja för det. Och så tar vi in start nummer 7 som är Sofia. Tackar vi Sofia för det. Och så tar vi slutligen in start nummer 8, Kvedegård.